Hej på er! Tjena, maestro! Hur har ni det? Ja. Lite för lugnt nästan, tycker jag. Nej, men det ser inte ut som när hunden diskar så jävla mycket överhuvudtaget, tycker jag. Jag kom till farmen idag och gick in till farmarna. Det är alltid lite kul att titta hur de har det. Jaha. Och det var bland det jävligaste jag sett. Fy fan vad det var skitigt. Storbonde. Jamen. Vi tar väl helt enkelt göra så här att vi går ut. Ja. Nej, fy fan. Jag sa det åt Göran att grisarna har det trevligare och mysigare än vad ni har där. Jaha, Göran. Mm. Ärligt talat. Hur kan ni bo i detta äckel, rent ut sagt? Det är ju liksom en centimeter lera där inne. Ni kan ju för fan bli sjuka av det här. Jag har organiserat om det här nu lite grann. Så jag har utsett en annan kökschef då, så att det här kommer bli ändring. Ja, för det, håll med om att det är äckligt. Ja.